I den här uppgiften så har jag ekvationen som ser ut så där och den ska ha en minimipunkt på x-axeln. Och en minimipunkt på x-axeln, det betyder att den här kurvan tangerar den här x-axeln i precis en enda punkt. Så när den här kurvan tangerar eller rör vid x-axeln, då är y-värdet 0. Så jag räknar ut, jag sätter y lika med 0 och så löser jag den här ekvationen. Jag har x i kvadrat minus 8x plus c är lika med 0. Och nu vill jag att den här bara ska ha en lösning, så jag börjar att lösa det här med PQ-formen. Jag sätter x i kvadrat är lika med 4 plus minus roten ur 4 i kvadrat minus c. Och om nu den här kurvan bara ska tangera den här x-axeln i en punkt, då ska den här andragradsekvationen som tar fram alla nollställen bara generera ett enda svar. Och det betyder att det som står här inne, att roten ur 4 i kvadrat minus c, det måste vara 0. Det vill säga 4 i kvadrat 16 minus c måste vara 0. Alltså måste c vara lika med 16. Så svar c är lika med 16. Är det så kommer den här kurvan att ha en minimipunkt och den kommer att befinna sig precis på x-axeln. Och den kommer att dyka upp vid koordinaten x lika med 4, y lika med 0.